Ja, hallå. Jo, det är så här att jag har bestämt mig efter mycket planering och fundering och tankar och sådär att jag ska raka av mig skägget. Jag stör mig lite på det. Man sitter och funderar och kanske snackar med någon och sådär, så sitter man och drar sig så här satans skägget. Skitjobbigt är det. Så att, ja, och sen det ser lite perverst ut. Så jag tänkte ta den här saxen och det här pappret. Så ska jag försöka få bort det här skitet. Så att var beredda nu. Sätt på med trumvirvel. Tyvärr har jag ingen. Men, ska säga här. Jag vet inte om det är någon som tyckte om det eller så, men jag gjorde, men jag tröttnade. Första. Andra. Jag skulle kunna ringa till den behövande, men nej. Så mycket är det ju så inte. Nej, det blir ganska bra det här. Men nästa projekt blir att raka av yxet. Jag följde upp Citygross idag och handlade lite grejer. En ny aftershave. Afrika. Den luktar gott. De inte klipper huden, det är lite smutt kört. Fan. Det känns dumt alltså. Helt sjukt. Jag kommer bli helt dyrare med klian och där saknas skägget. Så ja. Så nog fixat. Ni får gärna kommentera och säga vad ni tycker. Det är inte kul att få lite respons på vad man har gjort. Ska ju helst inte klippa av någon pulsår då. Nu blir detta min sista video. Ja, jag får fortsätta med rakhyveln. Men där blir då resultatet. Sen ni kan se det på mitt hus. Här. Det ser inte mysigt ut, men ja. Japp, men vi får hålla toppen där ute. Och vi ska bli mer aktiva med bloggen, så att vi får det så jättebra. Ha det gött. Peace, peace.